Hörrni, vi gör så att vi stannar kvar i Rio, för i skuggan av idrotten så är det ju ett sargat Brasilien som står som värd för OS. Ett Brasilien i djup ekonomisk kris med en president under utredning för korruptionshärva. Ett land drabbat av Zika-virus, svår brottslighet och terrorhot. God morgon och välkommen, säger jag nu till Andres Revarola Puntigliano från Latinamerikainstitutet vid Stockholms universitet. Tack. Glad att du kunde komma, Andres. Tack. Men tack. Egentligen, mot den bakgrund som jag nu beskriver, hade man kunnat vänta sig något annat? Nej, problemen och debatten kring OS kommer ju från långt innan det här. Och man kan ju, om vi kommer ihåg vad som hände under fotbolls-VM, då det var också debatt kring de stora kostnaderna och korruption kring det här VM. Egentligen inget ovanligt. Det brukar vara stora debatter kring de höga kostnaderna med de här enorma sportevenemang. Mm. Så där är ju inte Brasilien heller något ovanligt. Nej. Hur rustat är Brasilien för att genomföra det här OS-et egentligen? Ja, om vi går tillbaka till fotbolls-VM, det var många farhågor hur det skulle bli, och det blev ganska bra. Det fungerar bra under VM, så att det kanske inte man behöver tänka. Jag tror att det kommer fungera bra det här också, men man vet ju aldrig. Det är ju stora sociala problem, det har ju varit stora korruptionshärvor som du sa. Det är enorma polariseringar. Jag tror att det största problemet kanske inte gäller så det bara infrastruktur, utan det gäller de politiska spänningarna i landet. Ja, hur då? Berätta. Ja, som det var någon som var inne på det här. Det var ju folk som... Det är stora demonstrationer mot den här nuvarande presidenten. Han skulle inviga en ny tunnelbanas linje i Rio, och det var burop och demonstrationer mot honom. Så att det är väldigt spänt. Mm. Vad är det som händer? Dilma Rousseff sitter i karantän, kan man säga. Ja, det är en process på gång i brasilianska parlamentet, och det kommer att avgöras nu under augusti. Och det är det som gör att landet är väldigt polariserat, plus att den här nuvarande presidenten, interima presidenter, inte har legitimitet för funktionen. Mm. I alla fall hos stora delar av befolkningen. Nej, det måste ju finnas en stor uppgivenhet, jag tänker, efter fotbolls-VM där folket ändå till stor del blev lidande utav de stora investeringar som gjorde inför det mästerskapet. Och så nu är man på det igen. Tystas det ner, eller finns det ännu mer än det vi ser offentligt? Ja, det är klart, regeringen som ändå har drivit det här och satsat på det här, både den förra och den nuvarande, vill gärna att man ska framstå som enig och positivt i den här evenemanget. Men det går inte att förneka. Det är en stor debatt, inte alla varit för. Men så får man ju tänka att det var en stor debatt innan valen, men den president som drev fram det här, eller det partiet som drev det här, vann ju valen. Mm. Så att det har ju inte orsakat så pass mycket problem så att de inte kunde klara av den valrörelsen. Mm. Frågan är hur många bränder de släcker hela tiden, ja, och puttar problemen ännu mer framför, ja, sig. Ja, och att problemet inte bara beror på själva OS-satsningen. Det finns ju stora sociala problem i Brasilien. Så att det är klart, det är alltid en knivig fråga hur man ska prioritera resurserna. Mm. Ja, för hur stora är de ekonomiska problemen egentligen? Jag menar, att arrangera ett OS är ju i princip aldrig en lönsam, nej, ekonomisk affär. Det kan man ju konstatera. Mm. Jag tror det är ett OS som har gått plus. Det var OS i Los Angeles 84. Alla andra har gått back. Så hur svår är den ekonomiska krisen? För det kommer ju komma ett ännu större bakslag. Ja, det här med hur mycket man vinner på OS, det är en svår fråga. Ja. För att om det skulle vara så stor förlustaffär, då skulle inte länder kandidera gång på gång för att hålla de här evenemangen. Det gör man ju ändå. Så att någonstans så man söker också till exempel stor uppmärksamhet kring landet. Men det kan ju finnas enskilda vinnare på det. Ja, det gör. Men om man tittar på landet i helhet och framförallt på folket, så är det ju sällan där man vill ha. Ja, jag tror att det slår väldigt olika på olika sektorer. Men som sagt, det här är en mycket komplicerad fråga. Man kan ju satsa resurserna mycket bättre. Men om den ekonomiska situationen, det här är ju inte bra läge. Hade det här skett för 8 år sedan, då man hade en ekonomisk bonanza, Brasilien hade bland de högsta tillväxtsiffrorna i världen. Tillväxten fungerade bra, social fördelning, fattigdomen sjönk enormt mycket under den förra regeringspartiets mandatperiod. Nu var de inne på sin fjärde period.
Det hade varit ett helt annat läge. Nu har Brasilien hamnat i en svår ekonomisk kris. Priset för Brasiliens viktiga exportprodukter har gått ner väldigt, väldigt mycket. Brasiliens viktigaste exportmarknad, Kina, har också gått ner väldigt mycket. Så att det är klart att det här drabbar hela ekonomin. Mm. Anders, när du är här vill jag passa på att fråga just om säkerheten. Vårt team, Rolf Porseryd och Staffan Ahlström, hamnade i en svår situation så sent som i torsdags. Vi kan titta på hur det lät i nyheterna då. Det, som du säger, så är inte det här unikt, utan det är något som händer varje dag. Ja, jag skulle säga att det är flera team inför OS och förarbetena till OS som har råkat illa ut, mer eller mindre. Inga dödsfall, så vitt jag känner till, när det gäller journalister. Men rån och stölder och allmänt påhopp mot journalister, speciellt då inne i favelorna där draggängen styr och där polisen inte har kontroll. I favelerna just kan det vara farligt att vistas. Ja, man ska nog inte vara där. Nej. Men finns det en risk även i OS-byn? Det vet jag inte. Det finns nog alltid risker. Men de har ju höjt säkerheten väldigt mycket. Man har tagit in över 60 000 militärpoliser i området. Så att jag tror att de har satsat väldigt, väldigt hårt på säkerheten. Vi får hoppas att det går vägen. Stort tack, Anders, för att du kom till Nyheterna lördag. Hej, tack så jättemycket.